Nu är det Tommy, telefonerar hos vårat nya morgongäng. Klockan 7:25, ja det är Tommy, telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja det är Tommy. Ja, hejsan. Jag har handlat en sånt här fotunderlägg hos er. Det heter en luftkuddesula. Okej. Och det är ett artikelnummer och sådär. Vet du vad det är för någon? Ja. Det är en sån här grå grej. Den ja, jag vet inte mer. Jätteskön verkligen och så. Jag vill bara säga det. Det var bara en liten grej som hände när jag skulle överraska min tjej i badrummet. Så vi skulle ha tacomys och så, va? Okej. Så hade jag glömt att jag hade den här på foten, vet du. Jag fick ju som vattenplaning så alla tacosen och allting rasade ner i badkaret. Det blev ju... Ja, det blev stopp helt enkelt. Och hon blev skitsur. Så, ja, jag vet inte, men du vet, det står så här. Luftkudden, då undviker du onödig belastning på leder och muskler och sådär. Det står ju att det är jättebra grejer, men du kan inte skriva till det att det är risk för vattenplaning i badrummet också? Jo, absolut. Alltså att det står där så att fler åker in med tacobuffierna liksom. Förlåt att jag skrattar. Ja, nej, men det är som det vet hon. Hon sprang därifrån gråtandes med smält ost i håret. Det var alldeles jobbigt bara. Så att jag kände det. Nej, det här går inte. Så jag bara ringer och säger så ni vet i alla fall. Absolut. Jättebra notering. Så att varning för vattenplaning på de här luftkuddesulan. Det kan du få med det på något sätt i annonsen så att alla vet. Jag skriver med det så vi upplyser när folk beställer om det. Du är jättesnäll. Ja. Du, tack så mycket för hjälpen. Tack ska du ha och lycka till med tjejer. Du, tack. Det kan behövas. Tack. Ja, hej, hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Telefonerar bara hos nya morgongänget på Mix Megapol Göteborg.